ska vi visa hur man byter en patron. Man, vi har två skruvar här och så sätter man bara in patronen. Den styrs in via de två klackarna som mönstycket går i där. Och sen så är det bara att stänga. Så, klart. För appliceringen så tar vi och purchar. Så då kör vi Ganon. Vi slår på strömmen. Slår på strömmen först. Då backar den upp. Ja. Sen kör du en Ganon. Nu kör vi 2 sekunder. Ganon några gånger. Ett som två. Och så kör du en gång till. Skarpt läge.